Får vi en applåd för Staffan Larsson? Det här var ju roligt. Jag vet aldrig jag pratar för så här mycket folk någon gång. Ska vi se om jag klarar av det utan att bli för nervös. Ja, jag känner ju igen flera av er här då, men för er som det är obekant och så heter jag Staffan Larsson. Jag jobbar på Skogsstyrelsen här i Mora. Dock inte född och uppväxt här utan i Svärdsjö. Men nu bor jag i Nusnäs, har gjort i snart 30 år. Jobbar ganska mycket med främst kulturlämningar och kulturvärden under sista 20 åren i alla fall. Då. Och gjort, kan man säga, nästan allt som vi gör på Skogsstyrelsen och har gjort, har jag varit med om. Idag så ska jag dels visa lite så här historiska platser, roliga lämningar, kanske roliga ställen att besöka. Men jag ska också försöka berätta lite hur ni kan använda internet då. De möjligheter, de moderna tekniken vi har för att både att hitta nya platser och att förstå vad det är man ser på platserna. Vi ska se om vi lyckas med det. Som sagt, en anledning till att jag har blivit lite extra intresserad av kulturvärlden och historiska skeenden så här, det är väl att min mormor berättade för mig om sin morfar och hans far, alltså min mormors morfars far, som köpte en liten bit land, några hektar, och började odla upp. Och det var alltså 1850-talet. Och från 1850 till 1900 så odlade de upp min mormors morfar och hans far. De odlade upp 1,5 hektar. Men det var så jäkla stenigt där, så att det vilken möda de har gjort. Det ligger ett stenröse som är, jag mätte upp det en gång här, 33 meter långt, 15 meter brett, och det är kanske 2 meter högt i stort sett. Och ändå så har nästan lika mycket till försvunnit av det där stenröse de använde till att bygga väg en gång. Och det gjorde de med handkraft helt enkelt. De hade hjälp av att det var en sluttning och la de här stenarna på en kälke och skicka iväg 50-100 meter ner till stenröse. Ja, det är helt, helt fantastiskt. Vilket slit. Och kulturlämningar och fornlämningar, det är ju helt enkelt resultat av människans slit då för åkermark, jordbruk, skogsbruk, jakt, fiske, vad det kan vara. Men det är alltså sånt som de har slitit och jobbat med många gånger då för att få mat på bordet helt enkelt. Ja, vi ska göra lite nedslag i Moraskogarna. Nu här första tiden tänkte jag hålla mig nära Mora. Vi ska 2004-2005, så då inventerade vi kulturlämningar runt Hemus och runt Siljansfors, så att vi ska hålla oss där lite första halvan. Men vi ska också titta in lite i de här moderna hjälpmedlen. Jag vet ju att det är flera skogsägare som sitter här, och en del av er kanske har kanske varit in här på mina sidor som är för skogsägare. Och ni som inte är då kan använda skogens pärlor. I princip är det
samma saker som visas där, förutom att på mina sidor då ser man ju också sin fastighet och sina rågångar. Annars är samma grunder, kartor och naturvärden och kulturvärden. Sen finns det också flygbilder där. Och det finns flygbilder från 50-talet och sen finns det fram ganska mycket nu 2000-talet då. Och att jämföra det ger också många gånger en aha-upplevelse. För 8 år sedan ungefär så laserskannas marken här runt Mora. Och det ger en, ja, kan man säga en markprofil som man också kan ha nytta av och glädje av innan man ska ut i skogen. Och sen finns historiska kartor, då, gamla storskifteskartor på lantmäteri bland annat. Det är mest sådana väldigt fina, välgjorda kartor var det. Vi ska ner till Siljansfors här och här har jag knyckt en bild som Kai Hansson där ute i Siljansfors en gång har gjort. Och här nere det har vi, ja, det vi kallar Siljansfors nu då, med masugn och café, restaurangen där. Här är herrgården. Här uppe är sjön Ljugan. Och sen finns det ju ytterligare lite längre ner här då, som ner mot flottningsmuseet och skogsmuseet där. Och då ska vi ta och titta lite hur det ser ut i skogens pärlor på det. Då kan man skriva in Siljansfors, trycka på sök och nu har jag fuskat och kollat att det skulle fungera. Det här som vi inventerade då, det är ju här där det är så tätt. Det här orangea trekanter, det är kulturlämning. I allra flesta fall är det en kolbotten och kolakoja. Den här området här var ju då som vi inventerade. Sen finns det lite spridda lämningar även utanför. Och det är bara så att det är inte så noggrant inventerat. Det är ju jättemånga lämningar som vi inte har hittat på än, helt enkelt. Vi ska gå lite närmare in här på. Här uppe finns det då ett verktyg som heter identifiera. Och om man till exempel trycker på ett område, här kommer det upp lite, en beskrivning då. Och då kommer man helt plötsligt in på en sida till som tillhör Riksantikvarieämbetet. Och så står det en beskrivning där nere, vad det är. Det är husgrunder och rester av något hus där. Jag tänker inte gå in så mycket, men här kan man få mycket förklaringar till vad det är man ser, helt enkelt. Vi kan ta en till här. Ja, helt enkelt hammarområde står det. Det är alltså gammal hammare, smedja som har stått där efter ån. Och det är liksom uppbyggt så att man kan gå lite djupare och få lite mera detaljer. Jag nämnde också att det finns lite olika kartor här. Den här kartan kan man då göra om lite här. Då får man den här markprofilen som jag pratade om. Och det här då, det är en rännas, ett dike som man gjorde då uppifrån Ljugan och ner till Siljansfors då, för att driva ett blåshus som, ja, blåste på där in i masugn med kompressorluft kan man säga då, va?
för att det får riktig hetta. De behövde inte stå och trampa bergen, utan de fick genom vattenkraft. Men ni ser ju att det syns ju tydligt att det är någonting. Sånt där lär man sig väl se efter ett tag i det här, om det är åsar eller dalar. Så. Sen, ja, vi pratade också om att här finns det flygfoton. Ja, man väljer olika kartor. Och så tar man historiska flygbilder här. Och då kan det bli så här att man hamnar i en kartskarv. Eller en bildskarv för flygbilden. Vi går ner till den här. Och där var det ingenting. Kan man få leta? Jo, där kommer. Och här ser man ju nu den här delen till exempel. Öppna åkrar, odlingar. Här, den där. Som ni ser så är helt igenväxt idag. 60 år senare. Och det här ser man på många ställen. Och det är lite intressant att se vad snabbt det har förändrats faktiskt på många ställen ute i skogen här. Vi kommer titta på det här lite mera. Den här tavlan finns in i Milan i Siljansfors. Det finns också en fantastisk modell i en glasmonter där över Siljansfors, också byggt hur det såg ut där medan bruket var igång. Mellan, då ser det var mellan 1730 till 1870. Med alla smedjor och herrgården, masugn och alla olika bruksbyggnader. Någon gång när det är öppet där ska ni passa på att gå in och kika. Det är väl värt ett besök. Ja, här ser vi det här diket då. Som jag visar på kartan. Som går från Ljugan och ner till Siljansfors brukar då. Och så går en stig längs efter vallen där. Siljansleden kommer ju upp där och följer den ett tag också. Är det någon som har gått där? Ja, vi tar och går vidare då. Före bruket så då höll de tydligen på att tillverka järn och smidde även före. Här har de en sån här järnframställningsplats som de, ja, det var från strax före Kristi födelse och fram till och med någonstans 1500-talet som man tog järnmalmen ur myr och sjö. Det vet ni säkert. Och det här är ett slagvarp efter en sån. Vad som är roligt här, det är, tycker jag då, vi ska gå tillbaks till kartan här. Så ska vi slå på alla lämningar. Om man åker upp här bakom herrgården. Nu ska vi se. Jo, här var det. Här är den här järnframställningsplatsen jag visar på fotot. Och här är, normalt så tog man ju malmen då ur myrar eller ur sjöar. Både Vänjansjön och Siljan har ju plockats mycket. Sån här sjömalm hette det då. Men här har de tagit en järnkälla som kommer upp i marken. Det är som brun gyttja. Men någonstans 2 gånger 3 meter stort. Och det är bara som
brun gyttja där. Aldrig sett det tidigare, men det här var gruvan och där smälte man ner och fick järn. Vi kan ju byta karta här igen. Så ser man att det står järnframställningsplats på flera ställen här. Mora, Orsa, Älvdalen, Malung är väldigt mycket järnframställningsplatser som finns. Det verkar ha varit en stor affär. Tänkte jag förflytta mig här bort till Hemus. Vi är väl lika där att vi åker lite snabbt dit. Och lika här ser ni då jättemycket kulturlämningar. Det här röda som ligger här, det är ju naturvärden i olika former. Och det här lila också. Orangea, det är både forn och kulturlämningar. Lite om vartannat. Det roliga och skillnaden mellan Siljansfors och Hemus då. Likheten var ju att det var mycket kolbottnar. Men i Siljansfors så var de över 10 meter stora. Det var mycket större kolmyr i Siljansfors. Och så var det ofta var det koja till. En kojplats. Här i Hemus där var det mindre kolbottnar. 6-8 meter stora. Ja, och vi hittar inte en kojplats här av alla dessa kolbottnar. Det var sand där, inte med sten. Ja, det är ju en teori så här, att man kanske bara hade något vindskydd och elda och kröp under. Och så var mindre kolmil, gjorde man mindre kolmiler där, så blev de ju klar fortare. Ja, när man inte hade en riktig koja. Men det är alltså en markant skillnad då. Och sen man behöver bara komma av det här sandfältet upp i bergsluttningar. Då står det stora kolbottnar och med kolakojor bredvid. Så att det är någonting som är typiskt för Sandheden tydligen. Allt det här kol flottas eller fraktas väl ner till, nu ska vi se, Långle som hade något kolhus och något färja som skeppade iväg. Sälja eller Långle vet jag. Och så for de väl till de här järnbruken runt omkring då. Bäcka och kanske även Siljansfors med kol framför allt. Förutom kolbottnar då så fanns det ju några kolningsgropar, det är alltså tidigare variant av kolbotten, en grop som man kolade i. Fångstgropar och någon kärdal. Vi går tillbaks här och så, ja, det är samma bild, kan vi vandra vidare. Det är inte jag kan inte lova att det här är kolbottna från Hemus eller från Mora heller, det kan vara lite från vad som helst. En mila på väg att byggas. Och det som de här runda då, det är ju vad man kallar resmilor. Man reste in vid. Det ser ni här lite. Det här, det är en liggmila. Där man la man veden och kola liggande ved. Och det gick lite saktare, men de riktigt grova, den riktigt grova veden, där kunde man inte resa in och kola, för det funkar inget bra tydligen. Utan den fick man lov att göra i liggmila. Ja, så ryker det här. Egentligen skulle jag haft en så här rökpuffar här, då, med lite milrök. Men om vi tar hjälp av kartan lite här igen. Nu ska vi se vad vi... Ja, där har vi...
Att vi var där, de här två områdena, Hemus och Siljansfors, var ju lite med tanke att här rör sig mycket folk. Det kan vara intressant att ha uppgifter om vad som finns i området. Som sagt, vi hittar ju jättemycket här. Här nere kommer då Hemulon. Och de här röda områdena här då, det är nyckelbiotoper, alltså höga naturvärden ner efter ån där. Gamla naturskogar med dödved som är nyttig för många lite sällsynta insekter, mossor, lavar. När man ser, vi ska ta fram den här markprofilen nu, tänkte jag, och titta lite hur det ser ut. Vi ska ta bort både, nej, nu klickar jag fel där. Där ska vi klicka. Vilket landskap som issmältningen har skapat, va? Ån rinner ju i det här och skur i det här sandsedimentet lite här och där. Där ser ni vattnet, som det här blå strecket som rinner, va? Om man ska gå på ett sånt här ställe och är rädd om det är för tvära sluttningar här, så kan man gå ner här och titta på det som heter lutningbranter. Och är det över 30 graders lutning, så då blir det röda linjer här. Då är det lite drygt att gå upp för. Ska vi se, det går tillbaks till vanliga kartan där. I här i längs efter ån här i det här området nu då, kan också visa, ska vi se där, ja, där kommer nyckelbiotop stod det där. Ja, så kommer en liten beskrivning om vad man kan tänka se här då. Ungefär lika uppbyggt då som kulturvärlden. Just här då i den här stora, ska vi se här. Vi har ju skidstadion här. Och här går eljusspåret i Hemus. Nedanför det så växer den här lilla krabaten, en bombmurkla. Det är 5-10 meter, eller meter nu så, 5-10 centimeter. Ja, men ni var med. 5-10 centimeter i diameter. Det är taget väldigt nära det. En liten svamp som växer. Ja, det är väldigt lite annan växtlighet. Trivs på barrskogar som står på sand helt enkelt. Gärna lite granskog som står på sand. Ska det väl vara. Det finns ett berömt café i Rättvik som har sån här bakelse. Jag får inte säga vilket. Det här var Hemus. Det. Ja. Avverkningen som gjorde i Hemus, hade det någon betydelse för de här naturvärdena? De var, vad jag vet och har förstått, var de aldrig in i de här nyckelbiotoperna. Nej. Och det är ju nere i ravinerna, det där
som nyckelbiotoperna ligger. Så att de var ute i den här mer torra. Ja. Vad jag har förstått i alla fall, utan att, det var i alla fall väldigt fint runt eldljusspåret. Man såg mycket längre. Nu tänkte jag hoppa lite österut, öst på skogen här. En kvarnplats i Fuån. Och det är alltså vägen mellan Bergkalås och Dadbo. Det är den vägen korsar Fuån. Jag kom förbi där en gång på grund av en avverkning som skulle göras och fick se det här. Vilka byggnader det måste ha stått där helt enkelt. Vad vi ser här är, de här korten är tagen på nedanför dammen. Här har dammen varit. Och den här svackan här, det är samma vi ser där. Det är lite olika vinklar. Nu har de rivit bort en del av dammen då, så att det är sån här, de har gjort så att öringen ska kunna vandra upp och öppna någon gång. Jag vet inte exakt när det är, men kanske 10 år sedan. Men tidigare var damm här och så föll vattnet i här ner, och så här var det här vattenhjulet. Så att det här är vad man kallar en julgrav då. De har byggt stenväggar här då, lika bred som julen var. Då blev jag ju lite intresserad av hur kan de ha byggt haft någonting här mitt ute i skogen. Jag visste ju inte alls vad det var jag såg första gången. Då gick jag in på Lantmäteriets historiska kartor här och tittar och vad det var som fanns där. Och då är det flera sådana här kvarnplatser efter den här ån. De har alltså återvunnit vattenkraften 5 gånger om eller 7 gånger om där. Vattnet var ju otroligt viktigt för att driva kvarnar, sågar, vad det kunde vara så här. Och vägen går väl ungefär här. Det här är gamla fäbostigen då som går ut. Och ungefär här går väl stigen fortfarande. Eller nya, Dadbovägen då. Jag vet inte om ni ser det, men det här svarta punkterna då. När man tittar på kartan så är det som lite skovelhjul. Gör detaljerna ända in på kartan så här. Storskiftet gick ju här i Mora runt 50-talet. Någonstans 45-55 där är det ju. Det var ju lite olika på byar. Men i mitten på 1800-talet. Jag har ju provat och använt dem här och så lagt dem på nya kartor så här. Och det är så lite det skiljer. Det är helt fantastiskt hur de har kunnat mäta ut. Och fått de här bäckaråar, sjöar och ligga så rätt i kartan som de gör. Vi ska titta lite mer här. Då ska vi se här. Jag ska bara ta fram. Vi skriver väl Bergkalås här då. Vi har hittat på Bergkalås som sagt. De här kvarnarna som jag visar då på storskifteskartan, de har vi här. Här ser ni då vägen från Bergkalås och bort mot Brunnvasselbodar och Dadbo. Så här. Och strax söder om den här
var den här. Vi kan ju ta och skifta den här. Jag som har lärt mig titta och se det här ser ju det här är rest efter dammen. Och sen ser man som den här kanalen här för julgraven där och här är normala åfåra. Det är sånt där som man lär sig läsa. Jag glömde också säga då i början här att det här jag visar nu då, Skogens pärlor, det finns ju också som en app att ta med ut i telefon. Och i princip samma funktionalitet, lite annorlunda handlag, men det är sånt man lär sig ganska fort, tror jag. Man behöver internetuppkoppling då för att den ska fungera. Men då hjälper den med sig direkt. Ska vi ta flygbilderna lite här. Jag pratade ju här tidigare om hur det växer igen på många ställen. Här hittar jag ett till sånt här ställe där det har hänt väldigt mycket. Det här är ju Berkalås. Här nere har vi Färnäs. Och håll lite öga på det här nu. Ska vi se om jag lyckas. Det har hänt lite grejer. Jag vet inte om det är någon från, som kommer ihåg och som är från Berkalås eller Färnäs. Men man måste ju ha sett emellan de här byarna för 60 år sedan. Jag har varit här och gått mycket och det är ju blött. Det är väldigt blött här. Så att, och det är ju vad man kallar myrodlingar. Väldigt mycket av ett. Det här tror jag benämns som Berkalåsfloten. Och det visar väl då att, eller hörs väl då att det har varit blött där. Och landskapet har ju förändrats. Det här är ju lite nära till för mig som bor i Nusnäs. Och kontoret har vi ju där det Berkalåsvägen kommer ner till lasarettsrondeln. Så att här på skogen har jag hunnit sprungit lite. En gång fick jag vara med ut och uppleva den här långa sträckan här. En 3 kilometer lång trätrumma i vattenledning. Man öppnade den och började använda den 1901. Det står om den här i 2007 års upplaga av Missmorn. Och det var både det här vattenledningen var gjord av dels av borrade trästockar och trätrumma. Och så här borrade trästockar vet jag att det finns en till vattenledning då Skrocka Fäbo i Vommus, långt upp på Vommusskogen. Kanske finns på fler ställen. Det är inte helt ovanligt då att man gjorde sina vattenledningar på det viset. Det här såg man då som kom inte ihåg. Var en liten försänkning. Det har liksom ruttnat bort då. Det låg ner i marken där. Den här trekanten här. Det var en tappkran eller avstängningskran. Som jag snubblade på när jag gick fram utan att veta att jag var mitt över den där ledningen den gången. Av alla dessa kvadratmeter som finns i skogen så snubblade jag riktigt över själva kranen där.
Ja, källan är här uppe i änden här. Ja, jag har varit där och det var ett skjul över den och den var ordentligt ugrävd ett tag. Så här. Sen har jag inte så mycket mer utöver vad som står i missmålen då. Nej, det är inte själva källan. Det här har vi registrerat då i vårat skikt som kallas för skog och historia. Så, och det har inte kommit fram och in i hos Riksantikvarieämbetet. Det har det inte. Det får ni ta med. Ett namn på källan. Det kommer jag inte ihåg. Det gör jag inte. Ja, det står säkert där uppe. Ja, men jag kan ge dig några namn i så fall. Det är väl färdläsarna som ska kunna det. Det tyckte jag var en lite annorlunda variant, men väldigt viktigt då, för det var på grund av att brunnar och källor nere i Färnäs sina som de fick lov att gå 3 kilometer upp, och det är någon bra källa då. Den måste ju vara känd och bra eftersom de tog så långt. Det har jag inte tittat, men storskifteskarta är ju då från 1850. Och själva ledningen fanns ju inte då tydligen, eftersom det var runt 1900, precis runt sekelskiftet där som man gjorde det. Om själva källan finns, men jag vet inte att de är utsatta så ofta i alla fall. Det är de inte. Då tar vi och söker oss lite söderut i Mora, ner till Landbobyn. Och där är vi lite, så att säga, nere i Vänjans sockenförsamling, då, före detta. Hoppsan då. Ska vi skjutsa upp lite här. Jag tänkte berätta lite om ett fångstgropsystem här. Ni är väl så gamla allihop så ni vet hur man har fångat älgar i fångstgropar, va? Om inte annat så ska vi ta och titta lite på det. Så här kunde det se ut. Man tror i alla fall, om man har hittat då, att man kanske inte sånt här stängsel, men att man på något vis fällde träd och gjorde svårt färgen och spring emellan sådana här fångstgropar, utan att man hade ledde dem in i de här groparna. Och när de väl ramlade ner så var det kilat så här då, så att de inte skulle kunna ta sig upp igen utan bli kvar. Någon form av låda ner i har man sett. Det här fångstgroparna i Landbobyn har de grävt ur och undersökt. Och det är flera med dem då sett att det finns, hade någon form av låda ner i så här. Och sen hade de slaner upp efter kanterna här då. Det var för att det inte skulle, gruset skulle ras in. Det var ju tvära kanter. Men om vi går tillbaka till kartan här då. Landbobyn har vi lite norrut. Och här är ju bron över Vanån. Den gropen som är sista gropen mot vägen här är den de har undersökt. Ja. Och den var från 1600 före Kristus. 3600 år då. Och
det finns runt om här, runt Siljan då, upp mot 6000 år gamla som man har daterat. Och på 1860-talet blev det förbud att fånga djur i gropar, både varggropar och fångstgropar av älg. Färdig då blev förbjudna. Hur mycket, ja, hur aktiva de var fram på 1800-talet, det vet jag faktiskt inte. Men jag vet att det var tydligen lönsamt det här ändå. Uppifrån Jämtland till exempel finns det exempel där äldsta sonen hellre tog fångstgropsystemet än hemmanet då. Det betyder väl att det gav mer säkrare inkomster, fångstgropsystemen, än vad jordbruket var då. Älgskinn var ju väldigt värdefulla, såldes ner till Europa. Var väl för att utrusta krigare med i väldigt stor del, kan jag tänka. Vad som är också lite roligt i det här. Så där, och så ska vi ta fram den här laserbilden igen. Då ska vi släcka det här. Ser ni då groparna? Där. Där var nog en och där. Så har vi där och där. Det här var sånt som vi helt enkelt upptäckte med hjälp av det här laserskannade kartbilden. Det var på grund av en avverkning som skulle göras i det här området. Och vi satt och granskade avverkningen där och fick se alla dessa gropar som inte var kända sedan tidigare. Ja, det är i alla fall, det är inte 10 år sedan, utan de här bilderna kom ju 2011 eller 12. Så att strax efter där. Och även uppe i Älvdalen har man hittat ett långt sånt här fångstgropsystem med hjälp av de här laserbilderna. Vi kan ju slå på för att se hur det, vad som är noterat här då. Är det här som är malungsbanan? Ja, men här verkar det ligga någonting. Ja, det är svårt att säga vad det är. Nej, men det finns säkert mer att upptäcka. Ja, det är fullt möjligt. Så här. Och nu ska vi ta och göra en utflykt utanför Mora kommuns gränser. Vi kom upp i Särna. Och det tog jag med här nu då, som en liten, den ligger här alltså öster om Trängsledammen. Och så här ser den ut. Det är lite svårt att se. Jag är inte bra att ta kort så här. Eller ja, det här var inte jag heller. Det är inte Gerard Flink. Han var inte så bra att ta kort han heller. Men här är det faktiskt lite rester av de här slanorna som, eller halvkluver, som ska finnas i de här fångstgropar som jag aldrig har sett. Och det, jag tror jag har hört att det finns på något ställe till i Sverige. Men det är otroligt ovanligt att man ser det här. Så det här kan väl tyda på att de körde fram på 1800-talet i alla fall. I den här gropen. För den var väldigt djup och tvär så här. Jämfört med alla andra man ser. Nej, den där är en sån här som är väldigt ovanlig, som sagt. Den hittar vi också under en av våra inventeringar. Här, vi fick ett tips som gjorde att vi åkte dit helt enkelt. Jo, nu kommer vi in på lite fäbodar här.
Är det någon bonus folk här? Det är väl någon gammal bonus för bodde här, Fyriberg. Vommus och bonus. Jättefin fäbo där med utsikt över Vommus, Orsasjön, Siljan, Mora. Det ligger upp i sluttning så här. Välskött. Mycket. Där är det också mycket stenrösen. Ganska rejäla saker. Inte så stora som hemma vid mig. Vi ska gå över då till se lite vad. Där stod det Fyriberg. Och den här området nu då, det här är gamla fäbon. Så det är stor var den en gång. Och ni ser ju igenom där att det är liksom bara halva kvar då. Som är öppen nu. Man ser att det är lite äldre skog här. Sen är det avhugget och lite ny skog som kommer där då. Vi kan ju titta lite på de här gamla bilderna även här. Där ser ni, det blev betydligt mer öppet då. 60 år sedan. Jag ska också visa då Fyriberg på storskifteskartan. Ja, ni ser ju husen här. Det här lite ljusare då, det är ju odlad mark. Och i övrigt är det väl slogmark, sånt här som är ljusgrönt. Men här har de faktiskt ritat in alla stenrösen. Så noggrant. Att de till och med la in stenrösena. Sen ska man, om man tittar på sådana här kartor, så ska man ju vara medveten om att efter storskifte så en del flyttar bort sina hus dit där de fick sina tegar. Och andra byggde nya så här. Så att det har ju förändrats stadigt i både fäbodar och byar. Som det gör nu. Det rivs och det byggs så här. Men till allra största delen så ser man grunder och efter husen. Och man ser, det här är ju gammal fägata ut då. Och det här. De ser man ju i allmänhet också. Fortfarande i marken. Ska vi se, Fyriberg 1970. Fanns det 70 kor där och dessutom då kalvar, får och getter som inte uppräknar här, men det var ju ganska mycket djur för 100 år sedan. Det är väl ett bra länge sedan det var några där som jag förstår, eller ja, i alla fall inte sista 10 åren har jag sett någonting där. Är det? Okej, okay. Ja, vad roligt. Vad har får, kor? Jaha. Ja, kor. Vad jättebra. Det gör ju hela mycket mer levande. Jag hade en fäbo till som jag tänkt jag skulle berätta om. Som jag också stötte på. Eller både Fyriberg här och nästa då. Som är Risbergs fäbo. Västerut här. De stötte jag på för ungefär 10 år sedan när vi hjälpte Mora kommun att förbättra Siljansleden. Märka upp, röja fram de där vandringsleden, Siljansleden alltså. Och det resulterade i en del sådana här informationsskyltar. En finns där uppe i Risberg. Lite borta för Rostberg. Ja, vi tar fram det på en gång så ni vet var vi är. För
förr gick ju den här man berättar ju mycket om troll och sånt som fanns ute i skogarna. Mitt på skogen mellan, ni som vet var Rosper ligger, så ligger mitt emellan Rosper och Hemelsjö då, men det är alltså väster om Mora här. Den här fäboden läste jag lite om då i Karl-Erik Forslunds Från källorna till havet. Och det är hans text jag har tagit här. Det är ju 100 år sedan han skrev de böckerna. Början på 1920-talet. En tidigare hemfäbod som blev långfäbo, ägd och brukade av Morkarby på 1840-talet. Det är alltså snart 200 år sedan det. Fanns 44 kor samt hästar, kalvar, får och getter. Och för 100 år sedan då hade fäboddriften upphört här. Och kanske det var på grund av det som står här, att det finns en sägen då om att ett trollbröllop skulle ha ägt rum. Trollen ville gifta sig, ett troll som ville gifta sig med fäbodkulla där. Det här är ju från storskiftet då, 1850 ungefär. Det stod ju här att det hade varit en hemfäbod, men som hade blivit långfäbod. Och normalt så hade man inte odlingar på långfäbodarna, så att här är ju flera odlingar. Det är många odlingar här, kors och tvärs. Det här som är lite gulare, ser ni? Där. Här och här är en stor. Det kan man väl tänka är rätt i alla fall. Och nu, man ser ju att det har varit någonting där fortfarande. Det är som lite gräsvård så, men det är ju fullväxt skog på stor del av det, och ung skog på en stor del av det också. Efter avverkning. Men vill ni uppleva något lite spännande där, så gå dit och sätt er. Få se om trollen kommer. När vi nu är i de här trakterna, ska vi fortsätta lite norrut här. På nästa ställe i Myckelberg. På en stig som går uppifrån Myckelbergs fäbo så finns det ristningar i stenar. Men vi ska ta kartan här först då. Myckelbergs fäbo ligger alltså mellan Läde och Krångdalen. Och den vägen kommer här, följer Lädeån upp för backarna där. Så går en stig upp, rätt upp i berget här. Det är ganska ordentlig stigning här, så man får bra träning. Det är ju någon av de här tre. Jag tror att det är den. Ja, det står ju här. Ristning. Medeltid, historisk tid. Och det ligger alltså på en slät häll mitt i stigen där man går. Jag tror det är två sådana här. Nu öppnar jag då så att Riksantikvarieämbetets hemsida kom fram. Det blir ju det är en ny sida här som inte som har börjat byggas upp nu för Riksantikvarieämbetet. Men vi har ju kopplat skogens pärlor över dit, och den ligger tydligen fortfarande på gamla sidan. Men den kommer ju snart över på nya. Det tänker jag. Ja, sådana här ristningar då. Jag vet inte av någon mer sån här ristning i sten här i Mora. Då, men uppe i Skinnaboda, Älvdalen och bortåt Lima vet jag det finns. Nyboda, ja. Visst, ja. Ja, det är ju på gränsen där mot Älvdalen. Så. Och inte så långt från Skinnabodarna heller. Så att det är lite samma trakter där. De jag har sett, de ligger ju högt och med bra utsikt. Man kan tänka sig att de satt där och solade sig och vilade lite. Och så tog de kniven eller någon järn och började på att rita i sten.
Och det här är, har jag också fuskat lite med. Det är ristning uppifrån skinnabodarna det här. Men det, det vanligaste är ju att de skriver sina initialer. Tre bokstäver. Flickorna hette någonting. De slutar med dotter. Anna Andersdotter eller Anna Eriksdotter. Persdotter. Och då är Anna Eriksdotter, det är A-E-D. Så det, det har ni väl kanske hört tidigare. Årtal. Det var väl den tidens klotter, helt enkelt. Vi ska också gå till... Vi hade ju några sållarebor här, så vi ska väl gå även ut på sållareskogen. Där finns det att se för en hel dag, aktiviteter för en hel dag. En fäbod, en fisketjärn, få ta spö med, men ni måste betala fiskekort. Skulle jag tro. Visst är det så. Och ett naturreservat strax intill. Ibland tar de skogens pärlor när man söker på något, vilken liten plats som helst. Och ibland får man leta efter lite större platser. Det får ni utforska själva senare. Man åker mot där från Mångbergs och söderut och mot Garberg med mera. Och vi börjar här med fäboden. Den är helt övergiven och har varit under ganska lång tid. Och om man tittar här så det är ju väldigt igenväxt här. Det är lite öppet precis där. Vi kan väl göra en kik där och se hur... Det var ju betydligt mer öppet då, ja. Och här finns det då någonting som åtminstone jag tolkar som ett hus. Då fanns säkert flera, men där syns det ju tydligt. Där tycker jag ser någonting sånt då. Här är orörd tjärn då. Finns mycket stor fin fisk i den. Ett vindskydd här. Grillplats. Här finns en naturreservat då. Det här gröna. Vad som är lite spännande där är att det har gjorts en naturvårdsbränning i det. Så det här som är lite ljusare här, det brändes då för 2 år sedan. Är man lite intresserad av att se vad som händer efter en brand, så här är ett ställe man kan gå och titta. Men det är alltså en kontrollerad brand som gjordes. Jag var själv där som brandvakt första natten. Och det var helgen före midsommar. Så att det var ju, ja, det var 2 timmar. Det var lite ordentligt mörkt. Så att det var svårt att röra sig. Kanske. Vi var ju släkt runt omkring. Men det brann i några stubbar lite här och där. Så jag lyste som facklor där i mörkret. Det var riktigt fint. Lite spännande. Lite mytiskt. Så här. Ja, Ingmar håller på att vifta med telefon här. Eller klockan. Så här. Den är 7:55 och det här var sista bilden jag hade. Har ni några frågor och funderingar på det här? Det ligger vid Stopsbodarna norr om Brunnsberg i Älvdalen. Men då får ni i uppdrag att leta på det själv. Ett fint vattenfall. 5-10 meter. Men då tackar jag för mig. Så hem och plocka fram datorn och ta den med ut i skogen. Jag får lov att tacka Staffan här. Jag tänkte, eftersom han jobbar i skogen då, mer eller mindre hela tiden, så klart han ska ha en riktig kniv, va? En med hög kvalitet, eller hur? Och det är även, om man går vilse så finns det alltså ett tändstål med i det här, så han kan göra upp en eld då. Varsågod. Tack. Och så tackar vi varandra då för ikväll då. Så ses vi nästa gång.